Gunnar Bucht skrev 1956 fyra sånger till texter av Edith Södergran. Dikten är Dagen svalnar och den ingår i författarinnans första diktsamling som heter rätt och slätt Dikter och utkom 1916. Dagen svalnar är en av Edith Södergrans mest älskade och välbekanta dikter. Det är en brinnande kärleksdikt, smärtsamt, uttrycksfull och självutlämnande. Kärleken mellan man och kvinna framställs här som en intensiv könskamp, där kvinnan står för det mänskliga och förädlade i tillvaron och mannen för det djuriska och råa. De berömda slutraderna i dikten lyder: Du sökte en blomma och fann en frukt. Du sökte en källa och fann ett hav. Du sökte en kvinna och fann en själ. Du är besviken. I Gunnar Buchts tonsättning så framhävs expressiviteten i texten ytterligare. Tonspråket är kärvt och känsloladdat på samma gång, med stora intervall i sångstämman. Inger Tyrenius och Kristina Svanberg framför nu fyra sånger av Gunnar Bucht till Edith Södergrans dikt Dagen svalnar. Och de fyra titlarna motsvarar diktens fyra olika delar. Dagen svalnar mot kvällen. Du kastade din kärleks röda ros. Jag såg min herre för första gången idag. Och till slut, du sökte en blomma. Dagen svalnar mot kvällen.